Klockan är 1, torsdagen den 7 juli. Varmt välkomna till Gotland, Visby, till Almedalsveckan 2016 och till Expressens scen på Hamngatan 3 i centrala Visby. Här frågar vi under veckan ut ministrar, generaldirektörer men också partiledare. Nu säger jag välkommen till Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Tack så mycket. Jimmy Åkesson, det är eran dag i Almedalen idag. För bara ett par timmar sedan höll du en presskonferens här i Visby. Du presenterade en rad nya förslag. Bland annat vill ni införa en lag om tillfälliga utegångsförbud. Berätta, vad ska den här lagen användas till? I grunden handlar det om att komma åt det här som polisen kallar för utsatta områden. Särskilt utsatta områden där polisen bedömer att man kan inte göra sitt jobb. Delvis på grund av maffialiknande strukturer, delvis på grund av en massa andra problem som finns där. Och då behöver vi öka den polisiära närvaron, vi behöver ge polisen utökade befogenheter och vi behöver ge dem verktyg. Och ett sånt verktyg det är till exempel utegångsförbud nattetid, så att då blir det lättare att hitta dem som ägnar sig åt att bränna bilar eller bränna skolor eller utöva våld eller vad det nu handlar om för någonting. Har du några exempel på när det skett saker då vi borde ha infört utegångsförbud? Det sker ju titt som tätt. Sen ska väl inte jag bedöma det, utan det får väl bedömas av polisledning och så. Men Husbykravallerna som sen spred sig över hela landet till olika förorter är väl det kanske mest extrema exemplet på där det borde ha funnits möjlighet att tillämpa en sån sak. Ni vill också att byggs upp en särskild insatsstyrka. Den här ska upprättas för att upprätta lag och ordning i oroliga förorter. En särskild insatsstyrka, har inte polisen det idag? Ja, vi har nationella insatsstyrkan såklart. Men här handlar det mer om en särskild polisstyrka som syftar till att öka just den polisiära närvaron i de här områdena. Och det är inget självändamål egentligen det här med att vi ska bruka våld för att ta tillbaka, återbörda de här områdena till de laglydiga, skötsamma människor som bor där. Utan det handlar i grunden om att hålla ihop det svenska samhället. Och för att alla de här sociala insatserna som görs, alla jobbreformer, allt det här, ska det få någon som helst effekt, då måste vi först ta tillbaka de här områdena. Annars är det ingen mening, och det får vi göra till varje pris. Vad tror du? Kommer rikspolischef Dan Eliasson att välkomna de här förslagen? Nej. Det kommer han inte, utan han vill bjuda på kaffe och grillad korv. Så tycker han att man löser det här. Men i ärlighetens namn, jag har inte så mycket förtroende för honom som rikspolischef. Så jag bryr mig inte så mycket om vad han tycker om det här. Nej, jag tänkte vi skulle tala lite om Dan Eliasson. Han besökte oss här på scenen tidigare i veckan. Han uttalade sig då återigen om dig och ditt parti. Det är uppenbart att han inte gillar din politik. Vad säger du om hans uttalanden tidigare i veckan? Alltså han har ju jobbat i regeringskansliet för Socialdemokraterna. Han är socialdemokrat. Och han verkar ha svårt att skilja på den rollen. Och nu när han då är myndighetschef eller rikspolischef. Det var ju likadant när han var på Försäkringskassan. Där han sa att han kräktes när han såg mig på tv och så. Det där passar liksom inte. Och Eliasson i sig bryr inte jag mig så mycket om. Men det är förtroendet för de myndigheter han leder som tyvärr naggas i kanten, milt uttryckt, av att man har en sån omdömeslös, inkompetent chef. Men har inte en rikspolischef också yttrandefrihet? Jo då, absolut. Man har yttrandefrihet. Det har alla medborgare i det här landet. Men man får ju använda sin yttrandefrihet med omdöme när man har en roll som generaldirektör i svenska statens tjänst. Då ska man inte lägga sig i politik på det viset. Då får man söka sig ett annat jobb helt enkelt. Jimmy Åkesson, Expressen har under veckan bland annat berättat om hur sverigedemokratiska sympatisörer övervakats i sociala medier. Idag berättar vi i tidningen om en hemlig bråklista. Vad säger du om Expressens avslöjanden den här veckan? Jag har inte lusläst dem, ska jag ärligt säga. Men du har varit partiledare i 11 år. Var du medveten om övervakning och bråklistor? Alltså jag har inget som ligger på mig det här, utan det här är väl på en tjänstemannanivå där man för att kunna lösa sitt jobb har dokumenterat vissa saker. Jag vet inte om det var nödvändigt eller i vilket syfte man har gjort det.
Har du några synpunkter på att man har gjort det? Nej, det har jag inte egentligen, därför att jag inte är detaljinsatt. Men jag såg att partisekreteraren Richard Jomshoff har kommenterat det här idag. Och det är väl, han är väl mer insatt i det här, och jag gissar att hans kommentarer även skulle vara mina om jag vore lika insatt. Hur rimligt är det att kalla förtroendevalda egna kommunpolitiker för rättshaverister? Ja, det beror på om de är det eller inte. Har ni såna? Har ni såna i partiet? Ja, jag har ju... Har ni förtroendevalda rättshaverister? Ja, det finns säkert en och annan, både i mitt parti och i andra partier, som så att säga har tagit sig in kanske bakvägen till ett förtroendeuppdrag. Ser det som en möjlighet att driva en egen privat agenda istället för den som är partiet. Så de finns ju lite här och där, inte bara i mitt parti. Och det är klart att det är viktigt någonstans att man vet vilka de är. När till exempel ni då från Expressen ringer och säger att nu har den här personen sagt eller gjort det här och det här, är det i linje med partiets politik, då är det bra om vi vet det innan ni ringer vad det här är för typer och vilka de är. Så att alltså i grunden har jag inget emot att man liksom, att man jobbar på det sättet. Sen exakt hur man uttrycker sig och så, det är som sagt, det får man väl göra med omdöme. Ursäkta, Jimmy Åkesson. För bara några veckor sedan slöts en historisk energiuppgörelse mellan regeringen och 3 av 4 allianspartier. Sverigedemokraterna fick inte vara med och ens diskutera saken den här gången heller. Hur ser du på det? Ja, det är ju synd. Samtidigt så är det ju det faktum att Liberalerna lämnade de här samtalen tyder väl ändå på att det hade inte kanske spelat så stor roll om vi hade varit med där eller inte, utan det är fortfarande väldigt starkt fokus på det här förnybarhetsspåret. Det vill säga väldigt väderberoende energislag. Nu räddar man förvisso kärnkraften kanske kortsiktigt åtminstone med att man tar bort effektskatten och så. Det är väldigt bra. Men det saknas fortfarande en förståelse bland de övriga partierna som har slutit den här överenskommelsen om vad som måste utgöra baskraft i det svenska samhället. Kärnkraftens framtid måste säkras, och där har vi ett stort politiskt ansvar. I grunden handlar det om jobben, det handlar om tillväxten, det handlar om den svenska industrin som måste ha tillgång till stabil, billig el. Och det får man inte om man bara förlitar sig till vindsnurror. Sverigedemokraterna är ett rasistiskt parti med nazistiska rötter, sa statsminister Stefan Löfven när han talade på LO-kongressen för ett par veckor sedan. Vad säger du om det uttalandet? Att jag tycker det är dags att vår kära statsminister börjar bemöta oss i sak istället för de här utfallen hela tiden. Det var likadant när han höll sitt tal här om dagen där han, jag vet inte, var något förvirrat utspel om att jag sitter hemma vid datorn och eldar på en massa nätkrigar och sådär. Så det där är inte värdigt en statsminister. Är det någon ungdomsförbundare som hoppar på mig på det sättet eller någon i någon annan roll? Visst, det kan man väl ta. Men att Sveriges statsminister sänker sig till den nivån och argumenterar på ett så lågt vis. Jag tycker det är pinsamt. Och jag har sagt det flera gånger även i debatten med Stefan Löfven. Jag tycker att han är direkt pinsam i de här utfallen. Men hur skulle du beskriva det parti som bildades i februari 1988 och som då leddes av Anders Klarström? Det är skulle jag vilja påstå, det finns olika bilder av det. Och ena vilken sidan, är din bild? Ja, min bild är att det fanns krafter redan då som faktiskt ville bygga det parti som vi är idag. Det fanns också krafter som ville någonting annat. Och det är tyvärr de senare krafterna som har fått prägla bilden av partiet, som fick prägla framförallt partiets första år, början på 90-talet med Anders Klarström i spetsen, där man hade någon slags uttalad ambition att man måste radikalisera partiet för att då möta Ny demokrati som man menade tog samma väljare och sådär. Det där har jag ju fått ägna 20 år åt att försöka bygga bort på olika sätt, och jag tycker själv, och jag tror att även väljarna håller med i viss grad i alla fall, att vi har lyckats ganska bra i den strävan ändå. Vi är ett annat parti idag än 1990 till exempel. I flera partiledartal under den här veckan har vi hört långa beskrivningar av vad som nu händer ute i Europa. Storbritannien röstade nyligen om EU-medlemskapet. Det blev ett nej, ett Brexit. Ni vill ha ett svexit. Varför då? Sexit har vi bestämt att det ska kallas. Sexit ska det kallas. Nej, men alltså så som EU, det europeiska samarbetet, har utvecklats. Egentligen för varje nytt fördrag, ny grundlag. De tongångar vi hör från eurokrater och EU-byråkrater, federalister i Bryssel, oroar mig, därför att deras mål är att bygga en monsterstat. Deras mål är
en federal statsbildning, och de hymlar inte med det. De tycker så och de säger det. Och man har till och med nu i bakvattnet av folkomröstningen i Storbritannien sagt att nu måste man intensifiera det arbetet ytterligare. Jag vill gå i precis motsatt riktning. Vi ska samarbeta i Europa. Sverige som ett litet exportberoende land, vi behöver handla med andra länder, inte minst i Europa såklart. Men vi behöver inte en politisk union för det. Vi behöver inte ha en överstatlig politisk union. Vi behöver inte ge upp vår nationella identitet och vårt självbestämmande för att kunna samarbeta med andra. Och det är det som är min utgångspunkt här. Därför bör vi lämna den delen av det europeiska samarbetet som är överstatligt. Jag tycker att vi ska göra som man har gjort i Storbritannien. Vi ska förhandla om våra villkor för medlemskap i EU, och sen ska svenska folket få ta ställning till de nya villkoren i en folkomröstning. Är det då inte läge att kalla hem EU-parlamentarikerna som ni har nere i Bryssel? De skulle nog göra väldigt nytta om de kom hem till Sverige förvisso. Men samtidigt så är det väl så att man får ju gilla läget. Det är så att EU idag, både parlamentet och kommissionen, styr en väldigt stor del av svensk lagstiftning, av beslut som fattas på kommunal- och landstingsnivå. Det är klart att vi måste ha politiker även där, även om vi tycker att systemet som sådant borde reformeras i grunden. Jimmy Åkesson, du är idag den partiledare i riksdagen som suttit längst i över 11 år. Hur många gånger under de här 11 åren har du övervägt att avgå? Det har jag nog aldrig gjort. Du har inte ens tänkt tanken? Inte seriöst så. Det är klart att, och det har jag väl inte heller hymlat med, att under den här sjukskrivningsperioden så fanns det dagar som var, ja, ibland var man här nere och ibland var man lite högre upp och sådär. Det är klart, då funderade man ju på vad ska jag ta mig till nu? Vad ska jag göra nu? Och klarar jag att fortsätta och så? Men jag har aldrig seriöst övervägt att sluta. Det är ju nu det börjar bli skoj det här, när vi börjar få inflytande och vi börjar bli ett stort parti och utmana om makten. Förekommer allt oftare i diskussioner om regeringsbildning och liknande. Det är klart att jag vill vara med på den resan också. Är din plan att leda partiet också över nästa val 2018? Ja, det är min plan att göra det. Och sen är det som i min roll, så får man ju ta en mandatperiod i taget, ett val i taget. Man vet ju aldrig hur det kommer gå i nästa val. Just nu ser det väldigt bra ut för oss. Vi har gjort en historisk resa sedan valet med den enorma opinionsframgångar som vi har sett. Men det är klart att ingenting är ju avgjort förrän då, ja, efter klockan 20 på valdagen när vallokalerna har stängt. Och det är klart att sen får väl mitt jobb och partiledningens arbete utvärderas utifrån det och inte utifrån hur det går just nu. Just nu finns det över 65 miljoner människor på flykt i världen enligt FN. Förra året kom knappt 0,003% av dessa till Sverige. Var det verkligen för många? Ja. Det var för många sett till hur vi kan hantera antalet i Sverige. Och det var ett förbaskat slöseri med resurser i förhållande till just 65 miljoner människor på flykt. Därför att när vi lägger tiotals miljarder varje år på att hjälpa dessa, vad sa du, 0,003% med bidrag och bostäder i Sverige, så betyder det ju samtidigt att vi förlorar en väldig massa resurser som vi skulle kunna använda för hjälp i närområdet till många miljoner människor istället. Så att de övriga partierna har gjort i alla år, det är att man har valt att hjälpa några få, 0,03% istället för flera miljoner människor på plats i närområdet. Och det tycker inte jag är någon human flyktingpolitik. Jag tycker det är dåligt. Hur viktigt är det för dig och Sverigedemokraterna att vi följer FN:s barnkonvention? Det är viktigt att man gör det. Sen är det ju alltid så med internationella avtal, konventioner och sådär, att ibland vissa står i strid med varandra. Det blir svårt att införa i lagstiftning. Det finns ju vissa som kräver det, att barnkonventionen ska bli lag. Då måste man också ta ansvar för de konsekvenser som det skulle innebära, till exempel för flyktingpolitiken och så. Så att jag är inte beredd. Vilket är huvudargumentet emot att införa FN:s barnkonvention som svensk lag? Ja, dels därför att jag tycker att det ska vara svenska politiker som stiftar svenska lagar. Vi ska inte binda upp svensk lagstiftning till dokument som antas internationellt. Det är mitt huvudargument, men också därför att det finns saker i barnkonventionen, till exempel kopplat till flyktingpolitiken och så, som kan stå i direkt strid med den allmänna rättsuppfattningen i Sverige. Står i strid med hur vi skulle kunna bedriva en effektivare flyktingpolitik, en effektivare flyktinghjälp till exempel. Och då tycker inte jag att vi ska införa det som lag bara för att det råkar stå i ett
dokument som i allt väsentligt är gott och fint. Utan vi ska ta de delar av barnkonventionen som passar svensk lag och svensk rättsuppfattning och göra dem till svensk lag istället. Så ska vi blicka lite österut. Hur rädd är du för Rysslands president Vladimir Putin? Så man har ju sett honom när han jagar lejon och han ser rätt farlig ut alltså. Nej, men det är klart att det finns det något militärt hot potentiellt inom överskådlig tid mot Sverige, så det är klart att det är ju därifrån det hotet kommer. Och det är en obehaglig aggression vi ser från Putin och Rysslands sida i de gamla sovjetstaterna, inte minst då Georgien och Krim. Jag tror inte att Ryssland utgör något omedelbart hot mot Sverige just. Åtminstone inte förrän NATO har fått tillåtelse att placera sina baser här. Men däremot är man ju ett hot mot till exempel Baltikum, kanske mot Finland. Och där är ju, det drabbas ju även vi av såklart. Så att jag är i den kontexten väldigt orolig. Du nämnde själv NATO här nu. Hur ser du på att över hälften av era sympatisörer enligt vissa mätningar tycker att vi borde gå med i NATO? Jag såg någon mätning som kom idag från SIFO och då var det inte mer än hälften, utan det var 45% och sen ungefär nästan lika många. Knappt inte hälften i den undersökningen. Men så är det ju. Samtidigt så kan vi generellt se att stödet för NATO har minskat ganska drastiskt. Alltså stödet för NATO-medlemskap ska jag säga har minskat ganska drastiskt senaste året, och det tror jag är till följd av den debatt som faktiskt har förts. Där partierna har tvingats ta ställning, tvingats vässa sina argument. Och jag har inget emot NATO. Det är klart att NATO i någon mening, vi har ett väldigt tätt samarbete med NATO redan. Vi övar med NATO, vi krigar med NATO. Det kan man tycka vad man vill om, men så är det. Men ska vi bli medlemmar i NATO eller bara genom värdlandsavtalet där vi då upplåter svenskt territorium åt NATO-baser, det gör ju oss till en måltavla på ett helt annat sätt än vad vi är idag. Det är klart att Putin, Ryssland, med den utgångspunkt och den inställning man har, känner att man måste reagera på det faktum att vi till exempel har slutit ett värdlandsavtal med NATO. Det gör ju oss till en måltavla på ett sätt som jag inte tycker att vi egentligen skulle behöva. Statsminister Stefan Löfven, han landar om bara ett par timmar i Warszawa för det stora NATO-toppmötet. Är det bra att han är där? Ja, det är väl klart att det är väl bra att vara där. Det har jag inga problem med, utan det finns väl, som jag sa, vi är ganska insyltade i NATO redan, så att det finns väl ingen anledning att inte vara på plats vid ett sånt tillfälle. Vi ska hinna med en kort fråga också om det som händer på andra sidan Atlanten. Där finns det två presidentkandidater just nu. Hillary Clinton, Donald Trump. Vem föredrar du? Jag brukar säga att jag är väldigt glad att jag inte är medborgare i det där landet och måste rösta i det valet. För att jag behöver inte välja någon av dem. Jag behöver inte föredra någon heller. Spelar det någon roll för oss i Sverige vem som är president i USA? Nej, I teorin gör det ju säkert det. Det är klart. Det handlar både om signaler och det handlar om utrikespolitiken. Det handlar om vilka länder som USA är och krigar i för tillfället där vi ska hjälpa till och så. Det är klart att det påverkar i den meningen. Och det påverkar ju våra möjligheter att handla kopplat till hur pass protektionistisk presidenten är och så vidare. Det är klart att det påverkar. Men det är väldigt svårt tycker jag att i en valrörelse från Amerika avgöra vad kandidaterna egentligen tycker. Det blir mycket kampanjcirkus. Man byter åsikt från den ena dagen till den andra beroende på vilken delstat man är och kampanjar för tillfället. Och jag känner inte särskilt mycket för amerikansk politik på det sättet. Jag tycker att det har fått alldeles för mycket medial jippo-karaktär snarare än en seriös politisk debatt. Och det beklagar jag eftersom just USA är ett så stort och inflytelserikt land i världen. Den svenska eritreanske journalisten David Isaac har nu suttit fängslad i nästan 15 år utan rättegång. Vad ska du göra för honom framöver? Ja, du har frågat samma fråga i många år. Jag vet inte vad jag har för möjligheter som enskild riksdagsledamot. Men det är klart att det är förskräckligt det som sker, att man fängslar människor. Du siktar på statsministerposten. Vad vill du göra om du blir statsminister för honom? Ja, vi får ju, nu hörde jag här att han åtminstone är vid liv och så. Och det är ju bra, man inte har hört så mycket från där på väldigt lång tid. Diplomati är väl det som fungerar. Krav på länder som Eritrea. Det är ju ett land som vi tar emot ganska många flyktingar ifrån också just nu. Säkert kopplat till det där. Så det finns ju anledning att ställa krav på ett sånt land. Både kopplat till utrikes- och framförallt biståndspolitiken kanske.
Vi är framme vid det nya momentet som vi har testat här under veckan. Det handlar om de här skyltarna du har framför dig. Mm. 6 Facebook-emojis. Figurer som du ska använda när jag kommer med olika påståenden. Och vi testar dig nu här då och ser om du klarar av det här. Det är bra det här nu. Hur mår du, Jimmy Åkesson? Visa rätt skylt. Du mår bra. Jag mår bra. Första påståendet nu då. Din svärmor bildar ett nytt parti som plötsligt är större än Sverigedemokraterna. Anna Kinberg Batra ringer plötsligt en dag och vill göra upp om NATO-medlemskap. Oj då. Vad skulle du svara henne? Är det en förhandlingsfråga? Alltså, jag utreder gärna alliansfriheten generellt. Vi vill ju till exempel gå allians med Finland. Utreda NATO-medlemskap? Nej, jag vill inte utreda NATO-medlemskap. Det har vi pratat. Men om Anna Kinberg Batra ringer och frågar dig? Men så här då. Vi kan ha en folkomröstning då. Det kan vi ha. Vi kan folkomrösta om det. Så lovar jag att då ska jag respektera det utslaget i den folkomröstningen. Men jag kommer nog att stå på nej-sidan i så fall. Nästa samtal kommer från rikspolischef Dan Eliasson. Han ringer för att han vill be dig om ursäkt för sina uttalanden om dig och Sverigedemokraterna. Jag ber dig den. Betyder det hjärtat att du drar tillbaka dina avgångskrav? Nej, alltså han är fortfarande inkompetent. Men vi behöver inte vara ovänner med varandra. Till sist då, Jimmy Åkesson, mitt sista påstående. Du vinner 1 000 000 kronor på lotto samma dag som Mjällby AIF åker ur Superettan. Men vadå? Är du ute efter att jag ska skänka pengarna till deras så här? Nej, jag undrar vad du blir... Om du blir glad eller nej, ledsen? Nej, det där... Du blir förbannad. Pengar är inte allt, fotboll är allt. Lite så är det. Nej, inte riktigt. Men jag blir nog sur, trots allt. Till sist nu då, Jimmy Åkesson. Förra året då testade vi partiledarnas bildkunskaper. Ni fick teckna självporträtt. Mm-hmm. Det gick så där för några av er. Jag tror att du var sämst. Jag fick en streckgubbe av dig. Är inte det liksom upp till betraktaren? Jo, lite så är det ju för sig. Nu ska vi testa dina musikkunskaper i alla fall. Här inne bakom mig sitter Johannes Skog. Han drar nu alldeles strax igång ett kort musikstycke. Tanken är att du snabbt ska lista ut vad det här är för låt. Och så sjunger du med i refrängen. Mm-hmm. Högt och ljudligt. Hej, hej, sommartider. Ge mig din hunger. Ge mig din hand. Mina damer och herrar, Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Tack ska du ha för att du kom till Expressen Valstuga idag.